Det är så roligt att så många har kunnat komma hit och vi ska fortsätta med Jag vill ha en egen måne. Thank you.
Jag vill hinna kunna
hand. Can you belong to me? Float me, fall me, sweet intoxication. Touch me, trust me, save your image. Let your darker side give in to
leden vart. Tack. Ja, därför passar nästa sång väldigt bra, som jag tänkte sjunga här. Bridge over troubled water. Men jag vill gärna berätta hur det började för mig. Det finns en bild faktiskt av mig och min pappa. Hans fantastiskt fina arbetarhänder. Jag la mina små pojkhänder, jag var kanske 7 år. Och så fick jag för att sitta i hans knä, följa med när han spelade Over the Rainbow, Tico Tico, Twilight Time och såna här låtar. För att dryga ut ekonomin så vet jag att han var frisör på fredagskvällarna. Vi var dyr i drift. Och så lärde mig faktiskt ett antal låtar att spela. Jag kunde faktiskt sjunga en låt också. Jag är lapp och jag har mina rena. Ja, jag var varken same eller hade renar. Men då kom jag på en affärsby. Jag tar 25 öre per låt. Som de här 7-8 herrarna som satt i kökssoffan för att vänta på att bli klippta. Det var varje fredagkväll. Jag tar 25 öre per låt. Det är ni. Så jag fick ihop 3 kronor. Så jag tog en krona själv. Sen gav jag en krona till min syster. Och sen gav jag en krona till i söndagsskolan. Och då fick man 101 öres godisar för 1 krona. Och nu när jag är inne på att kronan är mycket värd. En svensk familj idag förbrukar ungefär 100 000 kronor på 4 månader. Mellan 80 och 100 000. Vi får ju mycket för pengarna, naturligtvis. Fina hem, fina bilar och, ja, ni vet själva. I Afrika, dit kvällens pengar går, där räcker 100 000 kronor för 10 familjer i 6-7 månader. Så visst har vi har en världsvaluta faktiskt, kronor. Vi kan göra mycket med våra pengar. Både Wilmer och jag är naturligtvis tacksamma över att så många har kommit hit ikväll. Och alla pengar som kommer in går oavkortat till behövande i Afrika. Ja, jag kan sjunga Bridge Over Troubled Water. Men jag har min pappas bror och fru här i salongen. Och det är glad för. Alla ni andra också naturligtvis. Men min farbror Ingvar och Britt-Marie från Skellefteå här. Och ja, det gör mig glad det också. Tycker det ser ut som en gammal farbror där du sitter. Times get rough, and friends you ask.
right around the street. Ring den Hand.
underbart. Vi har faktiskt varit lite sjuka i början av veckan, både jag och Wilmer. Så vi har, jag har druckit lite kaffe. Och blir man frisk? Men nu ska vi sjunga en sång som heter The Impossible Dream, eller Wilmer ska sjunga. Photoshop någon gång. Jag tycker det är, ja, det vore så enkelt. Man skulle kunna fixa sin kropp perfekt. Med en enda knapptryckning och lite knep och knopp så blir man snygg igen. Ja, tänk om det vore så enkelt. Det vackra är ändå på insidan, eller hur? Ja. Ta lite tid att se det hos människor så där, om de är vackra på insidan. Men det är ju faktiskt så. För ett antal år sedan så tänkte jag, nu ska jag photoshoppa mig här. På riktigt. Jag lyckades ganska bra faktiskt. Jag lyckades så bra. Jag kom till en körövning där med barnkören. Så säger ett av barnen till mig så här: vad lång du har blivit. Ja, underbart. Jag sjunger en av mina favoritsånger.
den polanka låt. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I say it clear, I state my case, of which I'm certain. I Thank you.
slutet faktiskt, det är några sånger kvar. Du är aldrig ensam. Vilken underbar fras egentligen. På något sätt så gäller det bara att tro att man inte är ensam. Och att lita på att man inte är ensam. Du är aldrig ensam. Det finns alltid någon som är där för dig. Och när vi har tränat in på den här konserten. Det var fantastiskt, tycker jag. Att få lära känna den här pojken, sin stora talang och hela hans familj. Talang och begåvning, fallenhet. Kan man doktorera i det? Det tror jag inte. Det är för stort och fint. Det går inte att doktorera i. Allt annat nästan på den här planeten kan man göra en avhandling. Men inte talang. Var kommer den? Släkter du på pappa eller mamma? Eller ingen av dem? Helst. Ja. Känsliga frågor. Gåvan och talangen. Det är det som är det som ska lysa allra starkast. Att lära sig sånger och att skaffa sig en utbildning, det är också väldigt viktigt. Men det är så att utbildning och träffar tillsammans så här, kanske gå på en musikskola, den har det enda syftet att lyfta fram talangen. Att få talangen och begåvningen att lysa. Som starkast. Och med den här konserten har vi velat på något sätt, fast vi inte kommer att se deras ansikten långt neråt där i Afrika, så är det ändå så att vi har velat att de ska känna att de är inte ensamma. De är inte ensamma. Och ja, det känns bra att tänka på dem helt enkelt. Det gör det faktiskt. Ooh.
sista låten nu. Och med hjälp av er så får de i Afrika leva ett förnuftigt liv i alla fall 6-7 månader.